Hej allihop! Tjena mors allihopa! Idag så ska vi prata om ett lite mer allvarligt ämne, nämligen mobbning. Mm. Och då främst kanske med mobbning inom ridsport och även lite näthat och sådär. Men egentligen så är det här relevant för alla. Så ni som har erfarenhet av det här får gärna lyssna även om ni inte är hästmänniskor. Precis! Mm. Jag tänkte ta ett exempel, för vi har nämligen fått en kommentar på vår YouTube-kanal som jag tänkte läsa upp här. Hej Anna och Emma, jag har en lite mer personlig fråga. Två tjejer i min ridgrupp retar och kommenterar när jag rider. Särskilt nu i veckan när vi hade gymkana och vi var i samma lag. Jag tycker själv att jag är duktig och jag har tävlat en del och då också kommit på prispallen. Hur ska jag göra för att inte känna mig sämre än vad de egentligen tycker om min ridning? Jag tycker verkligen inte det är kul att åka till ridningen ifall de fortsätter förnedra mig. Alltså, vi blev så himla ledsna av att få en sån här kommentar överhuvudtaget, för att vi tycker inte ens att det här ska ske. Nej. Alltså, det här med att ge negativa kommentarer om varandra, vad vinner man på det liksom? Mm. Och jag tänkte själv, jag har ju dels läst psykologi på högskolan och har en kandidatexamen inom det. Och sen har jag själv erfarenhet av mobbning, alltså att jag själv har blivit mobbad. Så jag tänkte säga en grej till er som kanske blir mobbade just nu eller har blivit mobbade, så att ni kan förstå varför det här hände just er. Och det är nämligen så att det finns en grej som heter självkänsla. Och självkänsla, det är kort och gott det som vi tycker om oss själva innerst inne. Kan inte du bara dra vad självförtroende också, så att vi vet vad skillnaden är? Ja, men självkänsla, det är som sagt det man tycker om en själv innerst inne. Att man förstår att man har ett värde, att man har ett starkt värde. Mm. Och har man hög självkänsla så är man oftast väldigt säker på sig själv och skiter i vad andra tycker. Jag själv har ju väldigt hög självkänsla, och därför kan jag gå osminkad hela tiden. Jag kan handla i pyjamas, folk kan säga vad de vill om mig och jag skiter i det fullständigt. Mm. För jag vet att jag är bra ändå. Om man känner så har man ju hög självkänsla, kan man säga. Och självförtroende, ja, det är kanske inte riktigt helt relevant, men det är hur man, man kan ha självförtroende inom grejer som man ska prestera. Till exempel att jag kan ha högt självförtroende i ridningen, men jag kanske har mindre självförtroende i skolan och sådär. Mm. Det är bara bra att veta skillnaden. Ja, precis. Mm. Och personer som har låg självkänsla, de försöker ofta måla upp en fasad utåt att de är studdiga och kaxiga än vad de är. Tuffa liksom. Mm, precis, och tuffa. Och det gör de oftast för att skydda sig själva. De vill inte visa att de mår dåligt på insidan, att de har en låg självkänsla. De känner ju väldigt dåligt om sig själva. De tycker inte att de har något högt värde. Nej. Och därför så försöker de att klanka ner på andra för att må bättre själva och höja sitt värde. Mm. Och detta kallas för projicering. De försöker projicera, alltså överföra sina egna dåliga känslor på någon annan. Så att den ska bli lägre, och så att de själv höjs liksom. Precis. Det är så all mobbning går till, oavsett vart det sker någonstans, oavsett om det är på nätet. Det kan ju vara, om du kan ta ett exempel på kommentarer och sådär på nätet. Ja, men precis. Alltså, det finns ju massor som kommenterar, gud vilken ful häst du har, eller, alltså det kan ju vara precis vad som helst, att gud, hur kan du rida på det där viset, eller, alltså, det finns ju så himla många nedklankade kommentarer på nätet, och det är ju bara för att de ska försöka att höja sig själva. De mår bättre när de skickar iväg den kommentaren, helt enkelt, för då känner de sig lite bättre, och de försöker få över den här dåliga känslan på personen de skickar det till. Och det är samma sak i verkligheten. Om vi tar till exempel det här exemplet att de här två tjejerna snackar skit om en, säger att vad dålig du är på att rida. Det som händer då egentligen, det är att de här två tjejerna känner sig osäkra i ridningen. De tycker själva att de kanske inte är så bra som de hade hoppats på vara. Och för att de ska känna sig bättre så säger de något nedlåtande till någon annan. Och när de gör det så mår de bättre. Mm. Det är en försvarsmekanism, kallas det för. Projicering. Och det är ju som sagt väldigt vanligt, oavsett vilka det är som mobbar och arbetsplats eller stall eller precis vart det än är. Mm. Och det jag tycker är så himla tråkigt är att, jag menar, du säger ju att du själv är duktig och det tror jag ju på, men jag förstår inte hur man kan ens kommentera på någon annans ridning, för att man är ju, om jag säger en 8 stycken i en grupp, skulle alla vara exakt lika duktiga på att rida,
då hade det varit konstigt, kan jag säga. För att man, ja, men man har ju sina svagheter, man har sina styrkor. Mm. Så är det ju bara. Och det har alla. Och det är så tråkigt att man ska behöva kommentera på en sån sak istället för att säga, gud vad bra du gjorde just den här övningen, jag blev riktigt imponerad. Mm. Liksom, det är bara att försöka höja varandra. Mm. Och istället för att klanka ner, det är så himla tråkigt. Ja, speciellt eftersom vi alla har samma intresse, och det är ju hästar. Ja. Och vi vill väl ändå att hästsporten ska växa i Sverige, och då får vi se till att själva bidra med en bra stämning. Precis. Så ja, men tänk på det, att ni berömmer varandra istället för att klanka ner. Ja. Och om jag ska ge ett tips till er som kanske blir mobbade, oavsett om det är på nätet eller i skolan eller i ridgruppen, se till att ni tar kritik av rätt personer. I skolan, ja, då är det lärarna som ni ska ta kritik av. Mm. Det är de ni ska lyssna på. På ridskolan, då är det era ridlärare. De är där för att hjälpa er att bli bättre på att rida. Så skit i vad någon annan säger. Ni behöver inte lyssna på det överhuvudtaget. Det enda som spelar roll, det är vad era ridlärare och tränare säger. Precis. Men sen ska ju inte ni gå runt och må dåligt och bara, nej, jag måste bara lyssna på ridläraren, men den här kommentaren, den gjorde verkligen ont i mig. Det är klart som tusan att ni måste gå och se till er ridlärare eller förälder eller lärare, vart den gäller, att det här blir jag ledsen för. Och då kan de i sin tur hjälpa er att prata med dennes föräldrar eller personen i fråga, eller ja. Då kanske de kan gå till grund med vad problemet sitter någonstans, och kanske de får reda på varför den här personen sa det som den gjorde. För så ska det verkligen inte gå till, och det är så tråkigt. Mm. På ridskolan ska vi ha kul liksom. Ja, precis. Så våga ta upp det med ridlärare om ni tycker att det är ett problem. Ja, man ska liksom aldrig skämmas för att man blir utsatt för något sånt här. För att det är inte er som problemet ligger i. Det är ju de andra som mobbas. Mm. Och då finns det ingen anledning till att... Som mobbar. Så, mobbar, förlåt. Nej, men det finns liksom ingen anledning till att bara gå och bli den här slagpåsen. Utan man måste liksom ta tag i det. Mm. För att det blir inte bättre om att vänta ut. De kanske slutar imorgon. Nej, då gör de antagligen inte, som att de försöker att höjas upp genom att klanka ner på andra. Tyvärr. Mm. Det är så. Så är det ju. Och det här med självkänsla, det är något man får jobba upp under många år helt enkelt. Och det finns ingen redväg, utan det är bara att man försöker att inse sitt eget värde. Ja. Och skita i vad andra tycker. Och som sagt, ta bara kritik från de personerna som ni vet vill er väl. Och som ni, ja, vad ska man säga, betalar eller anlitar för att de ska hjälpa er. Precis. Tycker jag är bra. Har vi fått med allt vi vill säga nu, Malle? Jag tror det, för det är nog så som jag själv tänker i alla fall. Ja. Och det är därför som vi, nu får ju vi extremt sällan, alltså negativa kommentarer eller kritik på internet. Ja, faktiskt. Men när vi väl får det, då skiter vi det. För vi vet vad våra tränare har sagt, vi vet vad som funkar på våra hästar, så ja. Ja, och vi vet anledningen till att man kanske sitter lite fult i sadeln någon gång. Och ja, men jag menar, det är ingen annan än vi själva som vet om det kanske. Och då kan man bara skaka av sig den där kommentaren om att... Varför sträcker du inte på dig? Eller varför ger du inte mer eftergift? Eller vad det nu kan handla om liksom. Det är bara att skaka av sig och så se på det som man lär sig utav. Mm. Ridlärare och syster emellanåt. För min del. Ja. Nej, men vi hoppas att ni har fått lite kött på benen nu om varför folk mobbar. Då kanske det blir lite lättare att gå igenom det och veta framförallt att ni är inte ensamma. Det är alla, alltså inte alla, men det är jättemånga som blir utsatta för mobbing och trakasserier. Ja. Och det, som sagt, det är väldigt viktigt att veta att det inte är ni som är problemet, utan det är de som mobbar. Mm. Tycker jag är väldigt viktigt att understryka. Mm. För att jag tror att man ofta, när man är nere i den här hålan och kanske har fått massa dumma kommentarer, att man liksom, vad är det för fel på mig? Mm. Ingenting. Nej. Ingenting alls. Och det är så tråkigt att det ska behöva vara så här. Men stå på er där ute och ta tag i det här. Prata med era föräldrar eller närstående. Och så hoppas jag verkligen att det blir bättre. För att det ska vara kul att gå i skolan och rida och vad man nu gör. Mm. Det ska verkligen vara roligt. Precis. Mm. Nej, men det var väl det. Nu får vi vara klara, annars kan vi sitta och prata om det hur länge som helst. Ja, det är ett tungt ämne så att man kan köta på, så precis, att säga. Men vi hörs snart igen. Det gör vi. Hej då! Hej då!